Lektion 1. Uppskatta utsökt mat. Det låter läckert. Njut av din måltid. Tack, John. Jag kan inte vänta med att gräva in. Aromen är aptitretande. Det ser fantastiskt ut. Har du provat några nya recept eller rätter? Ja, jag experimenterade med ett nytt pastarecept. Jag tillsatte färska örter och en krämig sås. Det låter förtjusande. Jag älskar att prova nya smaker och utforska olika kulinariska skapelser. Det är alltid spännande att experimentera i köket och upptäcka nya smaker. Jag tycker om matlagningsprocessen. Matlagning kan vara ett bra kreativt utlopp. Det låter dig uttrycka dina kulinariska färdigheter och preferenser. Absolut. Jag finner glädje i att laga mat och se tillfredsställelsen i människors ansikten när de smakar mina rätter. Du har en talang för matlagning, Anna. Dina rätter ser alltid ut och smakar otroligt. Tack, John. Jag uppskattar dina vänliga ord. Det motiverar mig att fortsätta utforska och förbättra mina färdigheter. Det är välförtjänt. Din passion för matlagning lyser igenom i varje maträtt du skapar. Det betyder mycket för mig, John. Jag är glad att min passion översätts till trevliga matupplevelser. På tal om matupplevelser, har du provat några nya restauranger nyligen? Ja, jag besökte nyligen en nyöppnad thailändsk restaurang. Smakerna var djärva och presentationen var imponerande. Det låter fantastiskt. Jag tycker om att prova olika kök och uppleva de unika smakerna de erbjuder. Att utforska olika kök breddar din smak och introducerar dig till en värld av olika smaker. Absolut. Det är som att ge sig ut på ett kulinariskt äventyr utan att lämna din stad. Jag kunde inte hålla med mer, John. Mat har ett sätt att koppla samman människor och kulturer. Det gör det verkligen. Det är fascinerande hur mat kan föra människor samman och skapa minnesvärda upplevelser. Verkligen, delade måltider skapar band och stunder som vi värnar om hela livet. Tja, Anna, njut av din måltid. Jag är säker på att det kommer att bli en härlig upplevelse. Tack, John. Jag uppskattar dina vänliga önskningar. Bon appetit! Du är välkommen, Anna. Njut av varje bit. Det var ett nöje att diskutera mat med dig. Likaså, John. Mat ger alltid en trevlig konversation. Ha en underbar dag. Tack, Anna. Du också. Var försiktig och njut av varje kulinarisk glädje som kommer din väg. Lektion 2. Rekommendationer för weekendresor. Jättebra. Jag kan föreslå Parkview Hotel. Det uppfyller alla dina kriterier och har utmärkta recensioner. Det låter lovande. Vilka bekvämligheter erbjuder hotellet? Hotellet har ett gym, ett spa för avkoppling och en restaurang med en varierad meny. Det är perfekt. Jag tycker om att vara aktiv även under resor, och att ha ett gym är ett plus.
Absolut. Det är fantastiskt att ha möjlighet att behålla vår träningsrutin när du är hemifrån. Och ett spa skulle vara ett underbart sätt att varva ner och skämma bort oss själva under helgen. Jag håller med. Lite egenvård går långt för att föryngra våra kroppar och sinnen. Vad sägs om platsen? Är det nära till attraktioner eller naturlandskap? Ja, hotellet ligger nära en vacker park med vandringsleder och vacker utsikt. Det är fantastiskt. Att utforska parken och njuta av naturen skulle vara ett bra sätt att spendera vår tid. Jag trodde att du skulle uppskatta det. Jag vet hur mycket du tycker om att vara omgiven av naturen. Definitivt. Att vara i naturen har en lugnande effekt och hjälper mig att ladda min energi. Dessutom ligger hotellet bara en kort bilresa från en charmig stad med butiker och kaféer. Det låter härligt. Det skulle vara trevligt att utforska staden och prova lite lokala rätter. Jag trodde att du kanske gillar det. Staden har en livlig atmosfär med massor av alternativ att upptäcka. Jag uppskattar din rekommendation, John. Det verkar som om Parkview Hotel har allt vi letar efter. Jag är glad att du gillar det. Jag tror att det skulle vara det perfekta valet för vår weekendresa. Låt oss gå vidare och boka det då. Jag är exalterad över vår kommande resa. Jag också, Anna. Jag ser fram emot att skapa underbara minnen tillsammans på Parkview Hotel. Tack för att du föreslog ett så bra alternativ, John. Jag uppskattar din omtänksamhet. Det är ett nöje, Anna. Jag strävar alltid efter att göra våra upplevelser trevliga och minnesvärda. Lektion 3. Arbete och konsten att redigera. Vanligtvis ger arbete som är till hjälp en känsla av uppfyllelse. Vad sägs om redigering? Redigering spelar en avgörande roll för att förfina och fullända olika former av innehåll. Det är sant. Det hjälper till att säkerställa tydlighet, samstämmighet och noggrannhet i skriftligt material. Absolut. Redigering förbättrar läsbarheten och förbättrar innehållets övergripande kvalitet. Vilka är några viktiga färdigheter som gör en bra redaktör? Uppmärksamhet på detaljer är avgörande för att upptäcka fel och inkonsekvenser. Starka kommunikationsförmågor är också avgörande för att samarbeta med författare. Jag kan se hur dessa färdigheter skulle vara värdefulla i redigeringsprocessen. Hur är det med förmågan att ge konstruktiv feedback? Att ge konstruktiv feedback är verkligen viktigt. Det hjälper författare att förbättra sitt arbete och växa som proffs. Jag föreställer mig att det att vara öppensinnad och anpassningsbar också är fördelaktigt för en redaktör. Absolut. Redaktörer måste anpassa sig till olika skrivstilar och genrer samtidigt som de behåller det avsedda budskapet. Hur kan någon förbättra sina redigeringsfärdigheter? Att läsa i stor utsträckning kan förbättra språkkunskaper, grammatik och stilmedvetenhet. Det utsätter också redaktörer för olika skrivstilar. Att öva på redigeringsövningar och söka feedback från erfarna redaktörer kan också vara fördelaktigt, eller hur?
Ja, att delta i redigeringsövningar och få feedback kan hjälpa till att skärpa redigeringsfärdigheterna och ge värdefulla insikter. Finns det några vanliga utmaningar som redaktörerna står inför? Ja, tidshantering kan vara en utmaning när det gäller att uppfylla deadlines. Att upprätthålla objektivitet när man redigerar sitt eget arbete kan också vara svårt. Det låter som att redigering kräver en kombination av tekniska färdigheter och ett skarpt öga för detaljer. Verkligen. En bra redaktör måste ha både teknisk expertis och ett krävande öga för att identifiera områden som behöver förbättras. Hur hittar du balansen mellan att bevara författarens röst och göra nödvändiga förändringar? Det är viktigt att respektera författarens röst samtidigt som man säkerställer tydlighet och konsistens. Samarbete och tydlig kommunikation hjälper till att hitta den balansen. Jag kan se hur samarbete är nyckeln i redigeringsprocessen. Det är ett samarbete mellan författaren och redaktören. Absolut. Samarbete främjar en positiv arbetsrelation och resulterar i en polerad slutprodukt. Tack för att du delar med dig av dessa insikter, Anna. Redigering är en fascinerande och värdefull färdighet. Du är välkommen, John. Jag är glad att du tyckte att diskussionen var insiktsfull. Redigering har verkligen en avgörande plats i världen av innehållsskapande. Jag uppskattar din expertis, Anna. Det var ett nöje att diskutera konsten att redigera med dig. Likaså, John. Om du någonsin behöver redigeringshjälp eller har ytterligare frågor är du välkommen att nå ut. Ha en produktiv dag. Tack, Anna. Jag kommer att ha det i åtanke. Önskar dig en produktiv dag också. Ta hand om dig. Lektion 4. Skydda personlig information. Ja, det handlar om hur vår personliga information kan vara i fara. Absolut, John. I dagens digitala tidsålder är skyddet av våra personuppgifter av yttersta vikt. Vilka är några vanliga risker för vår personliga information? Cyberattacker, dataintrång och identitetsstöld är några av de största riskerna vi står inför. Att använda starka, unika lösenord och aktivera tvåfaktorsautentisering är en bra start. Regelbunden uppdatering av våra enheter och programvara kan också hjälpa till att skydda mot sårbarheter, eller hur? Ja, att hålla våra enheter och programvara uppdaterad säkerställer att vi har de senaste säkerhetsuppdateringarna. Vad sägs om att vara försiktig med att dela personlig information online? Att vara medveten om vad vi delar på sociala medieplattformar och undvika misstänkta webbplatser kan minimera riskerna. Det är viktigt att vara medveten om phishingförsök också, eller hur? Absolut. Att vara vaksam om phishing-e-postmeddelanden och meddelanden hjälper till att förhindra att bli offer för bedrägerier. Finns det några sekretessinställningar eller verktyg som vi kan använda för att skydda vår personliga information? Ja, många onlineplattformar erbjuder sekretessinställningar som gör att vi kan kontrollera vem som kan komma åt vår information. Kryptering av våra data och användning av virtuella privata nätverk
VPN, kan lägga till ett extra lager av säkerhet, eller hur? Det stämmer, John. Kryptering och VPN hjälper till att skydda våra data när du surfar på internet eller använder offentligt wifi. Finns det något annat vi bör tänka på för att skydda vår personliga information? Regelbunden övervakning av våra finansiella rapporter och kreditrapporter kan hjälpa till att upptäcka misstänkt aktivitet. Det är viktigt att hålla sig informerad och utbildad om de senaste säkerhetsrutinerna och potentiella hot, eller hur? Absolut. Att vara proaktiv och hålla sig uppdaterad om säkerhetsåtgärder är viktigt för att skydda vår personliga information. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips, Anna. Det är viktigt för alla att prioritera sin datasäkerhet. Du är välkommen, John. Jag är glad att du tyckte att diskussionen var till hjälp. Datasäkerhet är en viktig aspekt av våra digitala liv. Verkligen. Anna, låt oss göra vår del för att skydda vår personliga information och uppmuntra andra att göra detsamma. Absolut, John. Tillsammans kan vi skapa en säkrare online-miljö. Håll dig säker och ta hand om dig. Tack, Anna. Du också. Håll dig säker och ha en underbar dag framöver. Tills nästa gång. Lektion 5. Det lugnande ljudet av regn. Jag njuter av ljudet av regn. Det är lugnande, särskilt på natten. Jag håller med, John. Det är något lugnande med regndropparnas mjuka mönster. Det skapar en lugn atmosfär, eller hur? Det är perfekt för att varva ner och koppla av. Absolut. Det rytmiska ljudet av regn kan hjälpa oss att hitta lugn och lätta våra sinnen. Jag tycker att det är särskilt tröstande att lyssna på regnet medan jag krullar ihop med en bra bok. Det är en perfekt kombination. Regnet skapar en mysig atmosfär för att läsa och fördjupa sig i en berättelse. Jag tycker också att det är uppfriskande att somna till ljudet av regn. Det vaggar mig in i en djup sömn. Jag känner på samma sätt. Regn fungerar som ett naturligt sömnhjälpmedel, vilket ger ett lugnande bakgrundsljud. Har du någonsin lyssnat på regnljud eller använt appar med regntema för avkoppling? Ja, jag har. Regnljud eller appar som simulerar regn kan vara ett bra sätt att koppla av och skapa en lugnande miljö. Det är fascinerande hur ljudet av regn kan ha en så positiv effekt på vårt välbefinnande. Naturen har ett sätt att vårda oss, och ljudet av regn är en av dess många gåvor. Absolut. Det är ett enkelt nöje som ger en känsla av lugn och ro. Och det bästa är att det är tillgängligt för alla. Naturens symfoni är gratis för oss att njuta av. Regn har också ett sätt att rena omgivningen och fräscha upp luften. Det är sant. Regn renar naturen och ger i sin tur en känsla av förnyelse till våra sinnen. Det är underbart hur något så naturligt som regn kan lyfta vårt humör och ge stunder av lugn. Naturen har ett sätt att påminna oss om att sakta ner, uppskatta nuet och hitta skönhet i de enklaste sakerna. Bra sagt, Anna.
Låt oss vårda de regniga stunderna och låta deras lugnande melodier ge oss glädje. Absolut, John. Må ljudet av regn fortsätta ge oss lugn och ro. Ha en underbar dag. Tack, Anna. Du också. Njut av det lugnande ljudet av regn när du kan. Tills nästa gång. Lektion 6. Be om ursäkt för besvär. Fungerar ordentligt. Jag ber om ursäkt för besväret. Vi fixar det direkt. Tack för att du tog upp frågan, John. Vi uppskattar din snabba uppmärksamhet på det. Vi strävar efter att tillhandahålla en sömnlös upplevelse och jag ber om ursäkt för eventuella störningar som orsakats. Det är förståeligt att tekniska problem kan uppstå. Vi uppskattar ditt arbete med att lösa dem. Vårt team är dedikerade till att se till att allt går smidigt och vi ber om ursäkt för eventuella besvär som orsakas. Ditt engagemang för att ta itu med problemet snabbt är lovvärt. Vi förstår att utmaningar kan uppstå. Vi värdesätter ditt tålamod och förståelse medan vi arbetar för att rätta till situationen. Vi uppskattar öppenheten och de åtgärder som vidtagits för att lösa problemet. Tack för att du håller oss uppdaterade. Kundnöjdhet är vår högsta prioritet och vi ber om ursäkt för all frustration som orsakats. Din bekräftelse och ursäkt går långt för att upprätthålla en positiv kundrelation. Vi är fast beslutna att tillhandahålla en hög servicenivå och vi ber om ursäkt för eventuella besvär som orsakats. Ditt engagemang för att lösa problemet skapar förtroende hos dina kunder. Vi uppskattar dina ansträngningar. Vi ber om ursäkt än en gång och försäkrar er att vi kommer att göra allt för att förhindra sådana problem i framtiden. Tack för din ursäkt och engagemang för att förhindra framtida olägenheter. Vi värdesätter din uppmärksamhet på detaljer. Vi förstår vikten av en sömnlös upplevelse och vi ber om ursäkt för att vi kommer till kort. Din vilja att ta ansvar och be om ursäkt återspeglar positivt på ditt företag. Vi uppskattar din uppriktighet. Tack för din förståelse och acceptans av vår ursäkt. Vi värdesätter din feedback och stöd. Vi uppskattar ditt engagemang för att lösa problemet och ditt engagemang för kundnöjdhet. Tack för din ursäkt. Vi ber om ursäkt än en gång och försäkrar er att vi arbetar flitigt för att rätta till situationen. Lektion 7. Förbättra shoppingupplevelsen. Absolut. Det kommer att göra vår shoppingupplevelse bättre. Jag håller med, John. Att förbättra shoppingupplevelsen är avgörande för kundnöjdhet. Vilka är några sätt vi kan förbättra shoppingupplevelsen? Att tillhandahålla en användarvänlig webbplats eller app med intuitiv navigering är en bra utgångspunkt. Absolut. Lättanvända plattformar gör det bekvämt för kunder att bläddra och hitta vad de behöver. Att erbjuda personliga rekommendationer baserade på kundernas preferenser kan också förbättra deras shoppingresa. Det är sant. Att skräddarsy förslag efter deras intressen kan göra upplevelsen mer personlig och njutbar.
Tydliga och detaljerade produktbeskrivningar, tillsammans med högkvalitativa bilder, kan hjälpa kunderna att fatta välgrundade beslut. Att tillhandahålla omfattande information ger kunderna förtroende för sina inköp. En annan aspekt är effektiv kundsupport. Att snabbt ta itu med förfrågningar och problem kan förbättra den övergripande upplevelsen. Utmärkt kundservice är avgörande. Det bygger förtroende och främjar långsiktiga relationer med kunder. Att förenkla kassan och erbjuda flera betalningsalternativ kan också effektivisera upplevelsen. Absolut. En smidig kassaprocess minskar friktionen och gör köpet bekvämt för kunderna. Dessutom kan erbjuda snabb och pålitlig frakt ytterligare öka kundnöjdheten. Snabb och pålitlig leverans är en nyckelfaktor som bidrar till en positiv shoppingupplevelse. Att implementera en problemfri returpolicy kan också ge kunderna sinnesfrid när de gör ett köp. Det är viktigt. En flexibel returpolicy visar att företaget värdesätter kundnöjdhet. Att samla in feedback och aktivt lyssna på kundernas förslag kan hjälpa till att identifiera förbättringsområden. Kundfeedback är ovärderlig för att göra nödvändiga justeringar för att förbättra shoppingupplevelsen. Slutligen, att hålla dig uppdaterad med de senaste trenderna och teknikerna inom e-handel kan hålla shoppingupplevelsen fräsch och innovativ. Anpassning till det föränderliga landskapet säkerställer att kunderna har tillgång till moderna och bekväma shoppingalternativ. Genom att implementera dessa strategier kan vi skapa en roligare och tillfredsställande shoppingupplevelse. Absolut. Anna, låt oss prioritera kundernas behov och kontinuerligt sträva efter att förbättra deras shoppingresa. Håller med, John. Ju bättre upplevelse, desto gladare blir våra kunder. Här är en lyckad shoppingupplevelse. Skål för det, Anna. Låt oss arbeta tillsammans för att skapa en exceptionell shoppingupplevelse. Tills nästa gång. Lektion 8. Marknadsvärdesanalys. Anna, jag har gjort en del undersökningar och jag tror att marknadsvärdet är runt $X. Vad tycker du? Det är intressant, John. Det är viktigt att analysera marknadsvärdet innan du fattar några ekonomiska beslut. Vilka faktorer övervägde du? Jag tittade på senaste försäljningsdata, historiska trender och det nuvarande ekonomiska klimatet, Anna. Dessa faktorer hjälpte mig att uppskatta marknadsvärdet. Det låter som ett heltäckande tillvägagångssätt, John. Har du också tagit hänsyn till några specifika faktorer som kan påverka värdet? Ja, Anna. Jag övervägde faktorer som plats, efterfrågan, konkurrens och objektets eller fastighetens skick. Dessa faktorer kan verkligen ha en betydande inverkan på marknadsvärdet, John. Det är viktigt att utvärdera dem noggrant. Absolut, Anna. Genom att analysera dessa faktorer fick jag en bättre förståelse för det potentiella marknadsvärdet. Konsultade du några experter eller yrkesverksamma inom området för att validera din forskning, John? Ja, Anna.
Jag sökte råd från fastighetsmäklare och finansanalytiker som specialiserat sig på marknadsvärdering. Deras insikter var värdefulla. Det är fantastiskt att du kontaktade experter, John. Deras expertis kan ge ytterligare trovärdighet till din analys. Jag håller med, Anna. Det är viktigt att samla olika perspektiv och expertis för att göra välinformerade bedömningar. Nu när du har ett uppskattat marknadsvärde, vad är dina nästa steg, John? Mitt nästa steg skulle vara att jämföra det uppskattade värdet med liknande listor eller senaste försäljningar för att validera min forskning, Anna. Det är en klok inställning, John. Att jämföra med liknande listor eller försäljning kan ge dig en tydligare bild av marknaden. När jag har validerat värdet kan jag fatta välgrundade beslut om att köpa, sälja eller investera, Anna. Det är vägen att gå, John. Genom att basera dina beslut på grundlig forskning och analys kan du minska potentiella risker. Precis, Anna. Att fatta ekonomiska beslut baserade på solid marknadsvärdesanalys är avgörande för framgång. Jag är glad att du tog dig tid att göra grundlig forskning, John. Det visar ditt engagemang för att göra välgrundade val. Tack, Anna. Jag tror att förståelse för marknadsvärdet ger individer möjlighet att fatta bättre ekonomiska beslut. Absolut, John. Det är en värdefull färdighet att ha i olika aspekter av livet, oavsett om det är fastigheter, investeringar eller till och med personliga tillgångar. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Marknadsvärdesanalys är ett viktigt verktyg för att göra sunda ekonomiska bedömningar. Jag är glad att vi hade den här diskussionen, John. Det förstärker betydelsen av forskning och analys när det gäller marknadsvärde. Verkligen, Anna. Det är en lektion som jag kommer att ta med mig och tillämpa i mina framtida ekonomiska ansträngningar. Jag är övertygad om att din flitiga forskning och analys kommer att leda till informerade och framgångsrika beslut, John. Tack, Anna. Ditt stöd och uppmuntran betyder mycket. Här är att göra kloka val baserat på marknadsvärdesanalys. Lektion 9. Kontrollera teaterbiljettpriser. Anna, jag har hört talas om en ny pjäs som kommer till stan. Det låter intressant. Ska vi gå och titta på det? Låter som en bra idé, John. Att titta på en pjäs kan vara ett bra sätt att njuta av en kväll. Låt oss kolla teaterns webbplats för biljettpriser. Det gör jag, Anna. Det är viktigt att veta priserna i förväg så att vi kan planera vår budget därefter. Absolut, John. Genom att kontrollera biljettpriserna i förväg kan vi se till att det passar inom vår budget. Jag är på teaterns hemsida nu, Anna. Låt mig se om de har biljettpriserna listade. Ta dig tid, John. Låt oss ta reda på hur mycket biljetterna kostar för pjäsen. Jag hittade biljettavsnittet på deras hemsida, Anna. Det verkar som om de har olika priskategorier baserat på sittplatser. Det är vanligt, John. Olika sittplatser har ofta olika priser beroende på utsikt och närhet till scenen.
Det verkar som om priserna varierar från $X för balkongsätena till $I för premiumorkesterplatserna. Anna. Det är bra att veta, John. Vi kan överväga våra preferenser och budget när vi väljer sittgrupp. De har också rabatter tillgängliga för studenter och seniorer. Anna. Vi bör kontrollera om vi kvalificerar oss för någon av dessa. Det är värt att utforska, John. Rabatter kan hjälpa oss att spara lite pengar medan vi njuter av spelet. Jag kontrollerar de specifika kraven för student- och seniorrabatterna. Anna. Det kan kräva giltig identifiering eller åldersbevis. Det är viktig information, John. Vi bör se till att vi uppfyller kraven för att utnyttja tillgängliga rabatter. Jag hittade detaljerna. Anna. Det verkar som om vi båda kvalificerar oss för studentrabatten. Vi kan spara lite pengar på biljetterna. Det är bra nyheter, John. Det är alltid trevligt att dra nytta av rabatter och få mer valuta för pengarna. Nu när vi känner till biljettpriserna och tillgängliga rabatter kan vi bestämma oss för sittgrupp och göra köpet. Verkligen. John, vi kan överväga våra preferenser, budget och den övergripande upplevelsen vi vill ha när vi väljer platser. Jag ska gå vidare och boka biljetterna. Anna. Vi kan välja datum, sittgrupp och slutföra betalningen online. Låter bra, John. Låt oss säkra våra platser för pjäsen och se fram emot en trevlig kväll. Biljetterna är bokade. Anna. Vi är alla redo för spelet. Jag är upphetsad. Underbart, John. Jag kan inte vänta med att se pjäsen med dig. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Tack för att du föreslog detta, Anna. Det kommer att bli en minnesvärd kväll och jag är glad att vi åker tillsammans. Du är välkommen, John. Jag är glad att vi kommer att dela denna erfarenhet. Här är en otrolig tid på teatern. Skål för det, Anna. Låt oss göra oss redo för en kväll fylld med skratt, känslor och fantastiska föreställningar. Lektion 10. Utforska skobutiker. Tja, det finns några populära skobutiker i närheten. Vi kan kolla in dem. Låter som en bra plan, John. Att besöka olika butiker ger oss fler alternativ att välja mellan. Exakt, Anna. Vi kan jämföra priser, stilar och hitta det perfekta paret skor som uppfyller våra behov. Vilka butiker har du i åtanke, John? Några specifika som du har hört bra saker om? Jag har hört bra recensioner om Footsteps och Solemates, Anna. De verkar ha ett brett urval av skor. Dessa butiker låter lovande, John. Låt oss börja med Footsteps och sedan gå över till Solemates. Låter som en plan, Anna. Vi kan också be butiksmedarbetarna om deras rekommendationer och eventuell pågående försäljning. Det är en bra idé, John. Butiksmedarbetarna kan ge värdefulla insikter och hjälpa oss att fatta välgrundade beslut. Jag håller med, Anna. Låt oss prioritera komfort och kvalitet samtidigt som vi håller vår föredragna stil i åtanke. Absolut, John. Komfort och kvalitet är viktiga faktorer att tänka på när man köper skor.
Vi bör också prova på olika storlekar för att se till att skorna passar bra. Anna. Bekväma skor är ett måste. Definitivt. John. Att prova på olika storlekar hjälper oss att hitta den perfekta passformen och undvika obehag senare. Det är också en bra idé att gå runt i skorna för att se hur de mår. Anna. Vi borde testa dem ordentligt. Jag håller med, John. Att gå runt i skorna ger oss en bättre förståelse för deras komfort och stöd. Vi kan också kontrollera om butikerna har någon retur- eller utbytespolicy. Anna. Ifall vi ändrar oss. Det är ett klokt förslag, John. Att känna till retur- eller utbytespolicyn ger oss sinnesfrid. Låt oss se till att hålla vår budget i åtanke också. Anna. Det är viktigt att hitta skor inom vår prisklass. Absolut, John. Vi bör sätta en budget och hålla oss till den medan vi utforskar skobutikerna. Jag är glad att prova på olika skor och hitta det perfekta paret. Anna. Det är alltid kul att shoppa nya skor. Jag känner likadant, John. Att prova på olika skor och hitta de som passar perfekt är en tillfredsställande upplevelse. Låt oss gå ut nu och börja vårt skoshopping-äventyr. Anna. Jag har en känsla av att vi kommer att hitta några bra alternativ. Jag är redo, John. Låt oss utforska skobutikerna och njuta av processen att hitta vårt perfekta par skor. Här är för att hitta de perfekta skorna som kombinerar stil, komfort och kvalitet. Anna. Låt oss göra det till en lyckad shoppingresa. Lektion 11. Hälsosamma vanor och motion. Träna regelbundet och äta rent. Det gör skillnad. Jag har hört att träna på morgonen är fördelaktigt. Det är fantastiskt att höra, John. Att träna på morgonen kan kickstarta din dag och öka dina energinivåer. Exakt. Anna. Det sätter en positiv ton för resten av dagen och hjälper mig att hålla fokus. Jag är glad att du har hittat en rutin som fungerar för dig, John. Vilka övningar har du gjort? Jag har gjort en blandning av konditionsträning och styrketräning. Anna. Det håller mig motiverad och förbättrar min övergripande kondition. Det låter som ett väl avrundat tillvägagångssätt, John. Cardio och styrketräning kompletterar varandra för optimala resultat. Definitivt. Anna. Cardio hjälper till att förbättra min uthållighet, medan styrketräning bygger muskler och ökar styrkan. Det är bra att ha en balanserad träningsrutin, John. Och hur är det med att äta rent? Hur har det gått? Att äta rent har förändrat spelet. Anna. Jag har märkt ökade energinivåer och förbättrad matsmältning. Det är fantastiskt, John. När vi ger våra kroppar näring med hälsosamma livsmedel skördar vi fördelarna. Absolut. Anna. Att driva våra kroppar med näringsrik mat stöder det allmänna välbefinnandet och hjälper oss att prestera bättre. Har du märkt några specifika förändringar i din kropp eller humör sedan du antagit dessa hälsosamma vanor? Jag har märkt ökad muskelton och förbättrat humör. Anna. Det är fantastiskt hur våra livsstilsval kan påverka oss. Våra kroppar är motståndskraftiga, John.
När vi tar hand om dem svarar de positivt. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det är viktigt att prioritera egenvård och göra hälsosamma val varje dag. Det är inspirerande att se ditt engagemang, John. Ditt engagemang för en hälsosam livsstil är ett bra exempel. Tack, Anna. Jag tror att små, konsekventa åtgärder leder till betydande långsiktiga förändringar. Absolut, John. Konsistens är nyckeln när det gäller att upprätthålla en hälsosam livsstil. Jag uppmuntrar dig att följa med mig, Anna. Tillsammans kan vi motivera varandra att hålla sig på rätt spår. Jag uppskattar inbjudan, John. Låt oss stödja varandra i vår resa mot bättre hälsa. Det låter som en plan, Anna. Vi kommer att hålla varandra ansvariga och fira våra framsteg på vägen. Jag är glad att ge mig ut på denna resa med dig, John. Här är vår fortsatta tillväxt och välbefinnande. Skål för det, Anna. Låt oss prioritera vår hälsa och inspirera andra att göra detsamma. Lektion 12. Skapa en inköpslista. Det skulle vara till hjälp. Jag markerar de saker jag behöver hemma. Bra idé, John. Att ha en inköpslista säkerställer att vi inte glömmer någonting och sparar tid i butiken. Definitivt, Anna. Det håller mig organiserad och förhindrar impulsköp. Vilka artiklar planerar du att lägga till i din inköpslista, John? Jag måste fylla på frukt, grönsaker och några skafferivaror som ris och pasta. Att lägga till färskvaror och skafferivaror är ett smart drag, John. Jag ska göra samma sak. Det är viktigt att ha en mängd olika näringsrika alternativ hemma, Anna. Vad mer behöver du? Jag har slut på mjölk, ägg och yoghurt. Jag lägger till dem i min lista. Bra val, Anna. Mejeriprodukter ger viktiga näringsämnen och är mångsidiga. Jag lägger också till lite kyckling och fisk till min lista för proteinalternativ. Protein är avgörande för muskelreparation och allmän hälsa, Anna. Bra samtal. Jag ska se till att kolla om jag behöver några rengöringsmedel eller toalettartiklar också. Det är en bra påminnelse, Anna. Det är lätt att förbise dessa saker, men de är viktiga. Jag håller med, John. Det är bättre att ha den på listan snarare än att inse att vi är borta från dem senare. Finns det några specifika märken eller preferenser du har för vissa artiklar, Anna? Inte särskilt, John. Jag är öppen för att prova olika märken baserat på tillgänglighet och kvalitet. Samma här, Anna. Flexibilitet gör att vi kan upptäcka nya produkter och hitta det som fungerar bäst för oss. Det är också en bra idé om att kontrollera om det finns pågående försäljning eller rabatter innan du går till butiken. Utmärkt poäng, Anna. Att spara pengar när det är möjligt är alltid en bonus. Jag ska göra en anteckning för att jämföra priser och leta efter eventuella kampanjer, John. Det är en smart inställning, Anna. Det hjälper oss att fatta välgrundade beslut och spara lite pengar. När vi har våra inköpslistor redo
Vi kan gå till butiken tillsammans om du vill, John. Det skulle jag uppskatta, Anna. Att shoppa tillsammans är alltid roligare och effektivare. Låter som en plan, John. Låt oss göra våra inköpslistor och få allt vi behöver. Håller med, Anna. Genom att vara organiserad får vi en framgångsrik och produktiv shoppingresa. Jag ser fram emot det, John. Låt oss se till att vi får alla saker vi behöver. Absolut, Anna. Med våra inköpslistor i handen kommer vi att erövra butiken och kolla in allt. Här är en välplanerad shoppingresa och ett fullt utrustat skafferi, John. Låt oss få det att hända. Skål för det, Anna. Låt oss gå och erövra butiken. Lektion 13. Kreativa projekt. Inspiration. Ja. Jag har några idéer i åtanke. Vad sägs om att samarbeta i ett kreativt projekt? Låter spännande, John. Jag är alltid redo för att utforska nya kreativa strävanden. Vilka idéer har du? Jag funderade på att starta ett fotoprojekt som fångade naturens skönhet i vårt närområde. Det är en underbar idé, John. Naturfotografering kan vara så fängslande och inspirerande. Jag tror att det skulle göra det möjligt för oss att uppskatta skönheten omkring oss och förbättra våra fotografiska färdigheter. Räkna med mig, John. Jag har alltid velat förbättra mina fotografiska färdigheter och utforska naturen mer. Fantastiskt! Vi kan planera utflykter till olika parker, skogar och trädgårdar för att fånga olika landskap. Vi kan också experimentera med olika tekniker som makrofotografering eller bilder med lång exponering. Exakt, Anna. Att prova olika tekniker hjälper oss att växa som fotografer och få fram vår kreativitet. Dessutom kan vi skapa ett gemensamt online-galleri för att visa upp våra bästa bilder och dela dem med andra. Det är en bra idé. Det skulle vara en plattform för att inspirera och få kontakt med andra fotoentusiaster. Vi kan också skriva korta bildtexter eller berättelser för att följa våra fotografier och lägga till ytterligare ett lager av kreativitet. Jag älskar den idén, Anna. Kombinationen av grafik och berättande kan göra vårt projekt ännu mer effektfullt. På tal om berättande, ett annat kreativt projekt vi kan utforska är att skriva noveller eller dikter. Kul att du nämnde det, Anna. Skrivande gör att vi kan uttrycka våra tankar och fantasi på ett unikt sätt. Vi kan turas om att skriva uppmaningar för varandra och se vart vår kreativitet tar oss. Det låter som en rolig och utmanande övning, Anna. Det kommer att få oss att tänka utanför boxen. Vi kan till och med sammanställa våra bästa verk till en liten antologi eller dela den på en blogg eller sociala medier. Det är en bra idé. Det skulle vara ett sätt att inspirera andra och få feedback på vårt skrivande. Absolut, John. Feedback är värdefullt för tillväxt och förbättring i alla kreativa strävanden. Förutom fotografering och skrivande, finns det några andra kreativa projekt du har i åtanke, Anna? Jag har varit intresserad av att lära mig spela ett musikinstrument,
som gitarr eller piano. Det är underbart, Anna. Att lära sig ett musikinstrument är ett vackert sätt att uttrycka sig. Vi kunde hitta onlinehandledning eller till och med ta lektioner tillsammans för att ge oss ut på denna musikaliska resa. Jag är redo för det, Anna. Att lära sig tillsammans kommer att göra processen roligare och motiverande. Nu är det klart, John. Vi kommer att dyka in i dessa kreativa projekt och utforska våra passioner tillsammans. Jag kan inte vänta med att se vad vi skapar, Anna. Låt oss inspirera varandra och förverkliga våra idéer. Här är det dags att omfamna vår kreativitet och ge oss ut på spännande konstnärliga äventyr, John. Skål för det, Anna. Låt oss släppa loss vår kreativitet och göra något verkligt anmärkningsvärt. Lektion 14. Äventyr för språkinlärning. Titta, jag hittade en spansk lärobok. Vad sägs om dig, Anna? Har du utforskat några nya språk? Det är jättebra, John. Språkinlärning är alltid ett spännande äventyr. Jag har varit nyfiken på franska på sistone. Franska är ett vackert språk, Anna. Det är känt för sin elegans och rika kulturarv. Jag har hört att lära sig ett nytt språk kan öppna dörrar till nya möjligheter och bredda våra horisonter. Absolut, Anna. Det gör att vi kan ansluta till olika kulturer och kommunicera med ett bredare spektrum av människor. Hur tänker du använda den spanska läroboken, John? Överväger du självstudier eller ta lektioner? Jag tror att jag börjar med självstudier, Anna. Jag kommer att använda läroboken för att lära mig grunderna och öva på egen hand. Det är ett bra tillvägagångssätt, John. Självstudier ger dig flexibiliteten att lära dig i din egen takt. Har du funderat på hur du ska börja din franska språkresa, Anna? Några specifika resurser i åtanke? Jag planerar att börja med onlineresurser och språkinlärningsappar, John. Det finns många interaktiva verktyg tillgängliga. Det är ett smart val, Anna. Onlineresurser ger ett bekvämt och tillgängligt sätt att lära sig ett språk. Vi kan också hitta språkutbytespartners eller gå med i språkinlärningssamhällen för att öva på att tala. Det är en fantastisk idé, Anna. Att öva med modersmålstalare eller medelever är ovärderligt för att förbättra flit. Det är intressant hur att lära sig ett nytt språk också kan förbättra våra kognitiva förmågor och minne, John. Absolut, Anna. Studier har visat att språkinlärning kan förbättra problemlösningsförmåga och övergripande hjärnfunktion. Förutom spanska och franska, finns det några andra språk du är intresserad av att utforska, John? Jag har alltid varit fascinerad av mandarin, Anna. Dess tonala natur och rika historia fascinerar mig. Mandarin kinesiska är ett utmanande men ändå givande språk att lära sig, John. Det öppnar möjligheter i affärs- och kulturutbyte. Jag håller med, Anna. Att lära sig ett språk som mandarin kan skapa kontakter och överbrygga kulturella luckor. Det är fantastiskt hur att lära sig olika språk kan öppna upp en helt ny värld av möjligheter. Eller hur, John? Det är det verkligen, Anna.
Språkinlärning är en resa som gör att vi kan fördjupa oss i nya kulturer och perspektiv. Och det bästa är att vi kan stödja och motivera varandra i våra språkinlärningssträvanden. Absolut. Anna. Att ha en språkinlärningskompis gör resan roligare och håller oss ansvariga. Låt oss göra en pakt, John. Vi fortsätter våra språkinlärningsäventyr och uppmuntrar varandra längs vägen. Jag är all in, Anna. Låt oss ge oss ut på denna språkliga resa tillsammans och omfamna skönheten i olika språk. Nu ska vi utöka vår språkliga repertoar och omfamna språkens värld, John. Skål för det, Anna! Låt oss dyka in i våra språkinlärningsäventyr och låsa upp nya möjligheter. Lektion 15. Hantera digital kommunikation. Jag har känt mig överväldigad av ständiga meddelanden. Jag tror att det är dags att ställa in specifika tider för att kontrollera e-post eller meddelanden. Vad säger du, Anna? Jag förstår helt, John. Det kan vara utmanande att hålla fokus med ständiga distraktioner. Att ställa in dedikerade tider låter som en bra idé. Jag tänkte utse 2 eller 3 specifika tidsluckor under dagen för att kontrollera och svara på e-postmeddelanden och meddelanden. På så sätt kan jag prioritera andra uppgifter utan avbrott. Det är en smart inställning, John. Genom att tilldela specifika tidsluckor kan du bibehålla bättre produktivitet och ge din odelade uppmärksamhet åt viktiga uppgifter. Exakt, Anna. Det är viktigt att skapa gränser och ta kontroll över vår digitala kommunikation snarare än att låta den styra oss. Jag håller med, John. Att ständigt kontrollera e-post och meddelanden kan leda till minskad produktivitet och ökad stress. Dessutom möjliggör inställning av specifika tider också bättre balans mellan arbete och privatliv. Vi kan vara fullt närvarande i våra personliga liv utan ständiga digitala distraktioner. Absolut, John. Vi behöver tid att varva ner och koppla bort från arbete eller andra åtaganden. En utmaning jag förutser är rädslan för att missa eller försena svar. Hur tänker du ta itu med det, Anna? Jag tycker att det är viktigt att kommunicera vår tillgänglighet och svarstider till kollegor, kunder och vänner. Genom att ställa tydliga förväntningar kan vi hantera deras förväntningar och minimera eventuella missförstånd. Det är en bra poäng, Anna. Transparent kommunikation om vår tillgänglighet hjälper andra att förstå våra gränser och uppmuntrar dem att respektera våra angivna kommunikationstider. Vi kan också använda automatiska svar eller meddelanden utanför kontoret under vår dedikerade fokustid. Det låter människor veta när de kan förvänta sig ett svar och försäkrar dem att deras budskap är viktigt för oss. Det är en praktisk lösning, Anna. Automatiserade svar kan ge en tillfällig buffert medan vi fokuserar på våra uppgifter. En annan strategi är att prioritera brådskande och viktiga meddelanden under våra dedikerade kommunikationstider. Genom att kategorisera och filtrera vår digitala kommunikation kan vi se till att vi hanterar kritiska frågor snabbt. Absolut, Anna. Prioritering gör att vi kan hantera viktiga uppgifter effektivt samtidigt som vi minimerar distraktioner. Det är viktigt att vara disciplinerad och hålla sig till våra angivna kommunikationstider, även när frestelsen uppstår att kontrollera meddelanden utanför dessa tider.
Instämmer helt och hållet, Anna. Det kräver självdisciplin för att motstå lusten att ständigt kontrollera aviseringar, men fördelarna är värda det. Genom att ställa in specifika tider för kontroll av e-post eller meddelanden återfår vi kontrollen över vår tid och uppmärksamhet, vilket leder till ökad produktivitet och minskad stress. Det är målet, Anna. Vi vill använda teknik som ett verktyg för att förbättra våra liv snarare än att låta det konsumera oss. Absolut, John. Låt oss åta oss att implementera denna praxis och återta vårt fokus och produktivitet. Jag är ombord, Anna. Låt oss skapa hälsosamma digitala kommunikationsvanor och skapa en bättre balans mellan arbete och privatliv. Här är det dags att ta kontroll över vår digitala värld och hitta harmoni mellan arbete och privatliv, John. Skål för det, Anna. Låt oss ställa in specifika tider för att kontrollera e-post eller meddelanden och anamma ett mer medvetet tillvägagångssätt för digital kommunikation. Lektion 16. Tvättmöjligheter och avgifter. Jag märkte att avgifterna för att använda tvättstugorna är $5 per last. Vad säger du, Anna? Är det rimligt? $5 per last verkar lite brant, John. Jag har sett andra platser där avgifterna är lägre. Jag håller med, Anna. Det skulle vara bekvämare om avgifterna var mer överkomliga, särskilt för studenter eller de med en stram budget. Har du funderat på att diskutera detta med ledningen eller hyresvärden? De kan vara öppna för att justera avgifterna om tillräckligt många invånare uttrycker sin oro. Det är en bra idé, Anna. Det är värt att inleda en konversation för att se om de är villiga att ompröva prissättningen. Ett annat alternativ kan vara att utforska närliggande tvättstugor eller alternativa tvättmöjligheter. De kan ha mer konkurrenskraftiga priser. Det är sant, Anna. Det är värt att undersöka andra alternativ för att hitta en mer kostnadseffektiv lösning för tvätt. Dessutom kan vi också utforska möjligheten att dela kostnaden med grannar eller rumskamrater. Genom att dela upp utgifterna blir det billigare för alla. Det är ett praktiskt förslag, Anna. Att dela kostnaderna kan göra det mer hanterbart och minska bördan för individer. Ett annat sätt att spara pengar på tvätt är att optimera användningen av maskinerna. Vi kan vänta tills vi har full belastning innan vi använder anläggningarna. Det är en smart inställning, Anna. Maximering av laststorleken säkerställer att vi får ut det mesta av varje tvättcykel. Vi kan också överväga att använda kallt vatten för att tvätta kläder när det är möjligt. Det sparar energi och minskar den totala kostnaden. Det är ett bra tips, Anna. Tvättning med kallt vatten är inte bara kostnadseffektivt utan också miljövänligt. I vissa fall kan det vara värt att investera i en bärbar tvättmaskin eller hitta boende med tvättmöjligheter i enheten. Det kan spara pengar på lång sikt. Det är en giltig poäng, Anna. Att ha vår egen tvättmaskin eller tillgång till anläggningar i enheten ger bekvämlighet och eliminerar behovet av externa tvättjänster. I slutändan är det viktigt att väga kostnads- och bekvämlighetsfaktorerna när man bestämmer sig för det bästa sättet att tvätta. Du har rätt, Anna.
Det handlar om att hitta balansen som passar vår budget och livsstil samtidigt som vi säkerställer rena kläder. Och kom ihåg att korrekta tvättmetoder, som att använda rätt mängd tvättmedel och följa skötselinstruktioner, kan också hjälpa till att förlänga livslängden på våra kläder, vilket minskar behovet av frekventa tvättar. Absolut. Anna. Att ta hand om våra kläder ordentligt sparar inte bara pengar utan hjälper också till att bevara deras kvalitet. Låt oss utforska de tillgängliga alternativen och hitta den mest kostnadseffektiva och praktiska lösningen för våra tvättbehov. John. Det är jag med på, Anna. Låt oss vidta proaktiva åtgärder för att hantera våra tvättkostnader och fatta välgrundade beslut. Här är för att hitta prisvärda och effektiva sätt att hålla våra kläder rena och fräscha. John. Skål för det, Anna. Låt oss ta itu med tvättutmaningen med smarta strategier och spara lite dollar på vägen. Lektion 17. Multitasking i köket. Jag ska se till att laga riset medan du arbetar med curry. Vi kan multitaska och göra middagen klar snabbare. Vad säger du, Anna? Det låter som en effektiv plan. John. Det är ett bra sätt att dela upp uppgifterna och spara tid i köket. Exakt, Anna. Genom att arbeta samtidigt kan vi få ut det mesta av vår tid och ha en utsökt måltid på bordet tidigare. Jag börjar förbereda ingredienserna till curry medan du hanterar riset. Vi kan samordna och synkronisera vår matlagningsprocess. Det är en bra idé, Anna. Vi kan kommunicera och hjälpa varandra om det behövs, så att allt går ihop smidigt. Medan riset kokar kan jag hacka grönsakerna och samla kryddorna till curry. Det kommer att göra processen mer strömlinjeformad. Perfekt, Anna. När riset sjuder kommer jag att fokusera på att uppnå rätt konsistens och konsistens. Det är viktigt att övervaka det noggrant. Under tiden kan jag sautera löken och vitlök till currybasen. Aromen kommer att fylla köket medan vi arbetar med andra uppgifter. Låter utsökt, Anna. När riset är kokt fluffar jag det med en gaffel och låter det vila medan vi slutför de sista stegen för curry. Medan curry simmar kan vi använda väntetiden för att duka bordet och förbereda ytterligare sidorätter eller kryddor. Utmärkt förslag, Anna. Det är effektivt att utnyttja stilleståndstiden under tillagningen för att utföra andra små uppgifter och säkerställa en smidig matupplevelse. Jag ska hålla ett öga på curryn och rör om ibland för att förhindra att den fastnar i pannan. Under tiden kan du kontrollera riset för att säkerställa att det är kokt till perfektion. Absolut, Anna. Det är viktigt att hålla rätt värmenivå och rör om curry för att utveckla dess smaker. Jag kommer också att smaka på riset för att bli färdig. När curry är klar kan vi stänga av värmen och låta den vila i några minuter så att smakerna smälter samman. Medan curryn vilar tallrikar jag riset och garnerar det med färska örter eller ett strö rostade sesamfrön för extra visuell tilltalande. Det är en härlig touch, John. Presentation spelar en viktig roll för att förbättra den övergripande middagsupplevelsen. Slutligen kan vi servera curry över det fluffiga riset och njuta av vår läckra, hemlagade måltid som vi lagade tillsammans. Absolut, John.
Det är tillfredsställande att se frukterna av våra multitasking-ansträngningar och njuta av en smakrik måltid som ett resultat. Låt oss sätta vår plan i handling, Anna. Tillsammans kan vi skapa ett kulinariskt mästerverk samtidigt som vi effektivt hanterar vår tid i köket. Jag är glad att arbeta tillsammans med dig, John. Det är en fantastisk möjlighet att samarbeta och visa upp våra matlagningskunskaper. Här är det dags att multitaska i köket och skapa minnesvärda måltider tillsammans, Anna. Lektion 18. Minnesvärda och uppfyllande helgdagar. Att planera unika aktiviteter och upplevelser gör definitivt semestern mer minnesvärd och uppfyllande. Håller du inte med, Anna? Absolut, John. Det är de speciella stunderna och extraordinära äventyren som lämnar ett bestående intryck och gör semestern verkligen oförglömlig. Jag tror att gå ut ur våra komfortzoner och prova nya saker ger en känsla av spänning och berikar våra reseupplevelser. Jag kunde inte hålla med mer, John. Att utforska okända platser, engagera sig i lokala seder och fördjupa oss i kulturen kan skapa livslånga minnen. Det är också värt att överväga destinationer utanför den slagna vägen eller mindre kända attraktioner. De erbjuder ofta dolda pärlor och unika möten. Det är en bra poäng, John. Genom att ge oss av den typiska turistvägen kan vi upptäcka autentiska upplevelser och få kontakt med lokalsamhället. Ett sätt att göra vår semester mer tillfredsställande är genom att delta i meningsfulla aktiviteter, som volontärarbete eller stödja lokala initiativ. Absolut, John. Att bidra till samhället vi besöker ger oss inte bara en känsla av uppfyllelse utan skapar också en positiv inverkan på destinationen. En annan aspekt att tänka på är att prova lokal mat och äta på traditionella restauranger. Mat spelar en viktig roll för att förstå en kultur. Jag kunde inte hålla med mer, John. Att prova regionala rätter och utforska den lokala matscenen utsätter oss för nya smaker och kulinariska traditioner. Dessutom kan utomhusaktiviteter som vandring, snorkling eller utforska naturreservat ge en känsla av äventyr och koppling till miljön. Det är sant, John. Att vara omgiven av naturen och ägna sig åt utomhusaktiviteter kan vara förringrande och skapa oförglömliga upplevelser. Jag tycker också att det att ta sig tid att interagera med lokalbefolkningen, oavsett om det är genom samtal eller deltagande i kulturevenemang, förbättrar semesterupplevelsen. Absolut, John. Att samarbeta med lokalbefolkningen gör att vi kan få insikter, lära oss om deras sätt att leva och bygga meningsfulla kontakter. Det är viktigt att vara öppen och omfamna det oväntade. Ibland uppstår de mest minnesvärda stunderna från spontanitet och oplanerade äventyr. Det är viktigt att vara öppen och omfamna det oväntade. Ibland uppstår de mest minnesvärda stunderna från spontanitet och oplanerade äventyr. Slutligen, att dokumentera våra erfarenheter genom fotografier eller journalföring kan hjälpa till att bevara minnena och göra semestern ännu mer uppfyllande. Jag håller med, John. Att fånga ögonblick genom foton och skriva ner våra tankar gör att vi kan reflektera över resan och återuppleva minnena senare. Låt oss sträva efter att skapa en semester fylld med extraordinära stunder, äkta kontakter och meningsfulla upplevelser, Anna.
Jag håller med om det, John. Här är att planera och påbörja en semester som kommer att lämna oss med omhuldade minnen i många år framöver. Skål för det, Anna! Låt oss få varje ögonblick att räknas och skapa en semester som överträffar våra förväntningar och fyller våra hjärtan med glädje.